Första Roxette-skivan bestod alltså till största delen av låtar som skulle blivit Pers tredje soloskiva. Studio bokades och så även musiker. Ingen av de gamla kompisarna från Gyllene Tider var med i bilden. Ja, förutom MP som varit med och skapat alla demoinspelningarna. Men på skivan Pearls of Passion spelade de hetaste studiomusikerna som kunde hittas i landet. Jonas Isaksson bokades för att sköta gitarrspelet. Werner Modegård trummade. Och en kille vid namn Clarence Överman fick äran att ta hand om piano och keyboards. Samt även produktionen. Man ville testa något nytt, något fräscht. Något som hela världen skulle älska. Och åtminstone tycka så pass mycket om att de köpte skivan. Det ödet och oket föll på Clarence axlar. Clarence Överman är ju en otroligt viktig figur i mitt musikaliska liv. Jag fick alltid höra på 80-talet av Gyllene Tiders producent, inga namn, att min musik inte går att dansa till. För den är inte rytmisk, den är helt melodiskt fulländad ibland, men den går liksom inte, den svänger inte. Och jag tog åt mig det, jag tyckte det var jättetråkigt, för jag gillar ju dansant musik också. När Clarence kom in i mitt liv så visade han ju att den här producenten hade fel, för att helt plötsligt när jag sprang upp på Studio 1 i Skärmarbrink, EMI-studion, så fick jag höra I Call Your Name, som var den första låten vi spelade in med Roxette till första albumet. Och det svängde så det stod härliga till. Tänkte jag, shit, visst svänger det. Så att jag fick självförtroende av det. Och på den vägen är det. Clarence har ju gett väldigt mycket till min musik på alla sätt och vis. Inte minst hans musikaliska arrangemang. Han är ju en fruktansvärt duktig arrangör. Han har ju nästan slutat producera nu för tiden, för han tycker väl inte att det är lika kul längre med dagens teknik på samma sätt. Men visst, han är en hjälte. Man jobbade på precis samma sätt som man gjorde i de stora studiokomplexen runt om i världen. Det var noggrant och det var omtagningar. Klippa och klistra. Ny omtagning. Till slut fick Marie nog. Kan jag inte bara få sjunga låten rätt igenom en gång, vrålade hon i mikrofonen. Så som man gjorde förr. Per, Clarence och de andra i studion tittade på varandra och tänkte någorlunda gemensamt att varför inte? Ett försök kan hon väl få. En kanske inte irriterad men ändå lite frustrerad Marie hörde inräkningen i lurarna och tänkte, nu jävlar. Hon sjöng Dansa ner för ett stup i rekordfart. Fast som det nu heter på engelska, Soul Deep. I en tagning. Rätt igenom. Hur det gick kan man höra på skivan Pearls of Passion. Det gick minst sagt rätt bra. Det finns de som påstår att det är hennes absolut bästa sånginsats i karriären. I efterhand kan man säga att skivan blev en succé i Sverige och i övriga Norden. Visst eko gav den i ett fåtal länder, men inte riktigt så som man hade hoppats. Nu ska man förvisso inte klaga om det går bra bara i Sverige, men planen var en helt annan. Till skiva nummer 2, Look Sharp, kallades gamla Gyllene Tider-basisten Anders Alin in i produktionsteamet. Ja, Anders Alin är en mycket begåvad basist som var den som löste upp Gyllene Tider 1984 eller när det var. Och för han skulle flytta till Stockholm och jobba i musikaffär. Men sen dök han upp igen i mitt liv för att han hade specialiserat sig på syntare, programmeringar och den digitala tekniken helt enkelt som hände på 80-talet. Och i det här glappet mellan första och andra Roxette-plattan så ville jag... Första Roxette-plattan spelades in helt organiskt med ett klassiskt band, ungefär som Gyllene Tider fast med andra musiker. Och jag ville lämna det. Jag ville gå in i den här maskinvärlden och med sequencers och trummaskiner och sånt. Det var en liten tjafsande med vår producent Clarence Överman om det. Han ville behålla det här bandet då, men jag ville absolut att vi skulle in i maskinvärlden. Vår tekniker bröt foten mitt i allt detta och in kom Anders Hallin som ny tekniker, och Anders då, eftersom han var numera expert på den moderna världen, den digitala världen, så hjälpte han mig att övertyga Clarence att vi skulle producera Roxette på ett lite annorlunda sätt. Och det är det som finns på Look Sharp-plattan. Det finns inga live-trummor alls på
Look Sharp-plattan förutom på en enda låt, Listen to your heart. Allting annat är programmerade trummor. Och det är mycket tack vare Anders. Save a prayer for a sinner and a saint. My baby's coming back. Say a prayer, hide away. Yeah, baby's coming back. Hey, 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 and got a trouble is wandering mind. Gonna take a little time to find out if my love is so deep, spinning the heart round a wire, so deep a heavenly way, so deep, heating the heart like a fire, so deep it's taking my breath away.